May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from home. Morning air, ooh, truly believe, and you will find your way. Morning air, a empty air, a promise lives within you. May it be the shadows call will fly away. May it be you journey on to light the day. When the night is overcome, you may rise to find the sun. Morning air, ooh, truly believe, and you will find your way. Morning air, a empty air, a promise lives within you. A promise lives within you Time melting fast in a room where the sun is burning dust from my past. It's a huge carnival in my chest. I didn't know anything, a carpet floor boy and a king of a land
where all the small things seem so very grand. Efter regn så kommer ju det sol som debattkamp heter. Här ser vi då våran femkamp med diverse pigga deltagare. Och där stod de alla medan det spöregnade som värst. Har du tagit bort dina vackra, vad heter det, ögon? Det är så svart överallt. Ja, men du var ju exakt. Här kommer sekreteraren. Jag hittade en ny medlem. Där har vi sekreteraren. Hallå, där kommer Jenny. Ska vi se resultatlistan här ett ögonblick? Jag tror man kan zooma in det på något underbart sätt, fast jag vet faktiskt inte hur man gör. Ja, men det kan vi ställa in så. Men man kanske kan gå närmare. Fast man ser nog inte så mycket ändå. Säg Det var inte efter första, det var efter barn. Den. Vänta lite, ett ögonblick. Så jösses vad nära vi fick allt. Kan du backa lite? Kan jag backa lite nu? Och nu zoomar vi. Jag ska se om jag är med på 10:e plats eller något sånt. Så, har vi fått med allt. Underbart. Det var lite blötare på pappren. Vad? Jag skulle gärna köra på. Där tar man korten. Nykomlingar här har vi Miss Cat. Miss Cat. Ja. Får vi se den snygga målningen, men det går inte. Nej, men du kan inte titta så, du får titta på det sen. Du kan titta så där. Det då? Jaha, här. Så, ser du det själv? Blir det bra? Du ser sig själv. Du ser där. Och där har vi den här gröna så kallade Hulken, fast han är ju faktiskt lik Mats. Kolla filmen. Nöden har ingen lag. Så. Har vi fått med det på bild så raderar vi det. Du. Så nära, det var nära. Vad är min hatt? Snälla, vi får sätta oss i kylträning hemma sen. Ja, det är det minsta kan jag säga. Men gud, ni slår ju av det här, eller? Så här kommer man Miss. Ska du tävla? Bra! Om det. Jag tänker se om det. Nej, men...
Ja, för dig ja. Ju fullare man blir desto intressantare blir det. I början sen. Ja. Man kostar det. Ja, men det blir ju så. Sikta nu. Det är ju bra till Julias. Nej, bry dig inte om honom nu. Det är bara så här... Kom igen Julia. Bra. Lite hårdare. Det är väldigt viktigt. Jag ligger 1, 2, 3. Sammandrag. Ja! Snyggt! Det här blir bra. Jag med 3 först. Du blir Nej, du va? Du tar den nu då. Ja, nästa. Det är bra då, Julia. Spelar 4 Vad var du på? 23. Det vet jag inte. Däremot Boden var jag 2 va? Ja, du var lite längre ner. Nu är det du, Andreas. Ja. Isabel. Du skulle inte göra så stor sak. The words you're about to hear are probably sincere, although extracted from some diary pothooks. Yeah. They're all about a couple of weary, pissed off hassle ramblers I was pleased to know. But I guess I should admit that it's written on to fit the censor from my personal outlooks. It's just a very sort of... I said it's just a rough selection, but here we go. The first one I meet, an extraordinary neat and determined all-Canadian mother. For sure she was a bit from home now, and she wouldn't mind. She was fighting like a man when she couldn't understand that sometimes people had to bother. The word that could describe her manners is not refined. These are only knows about freedom. I wish you had the time to read them. Speaking about freedom, what's that like? Rolling a joint, go for a hike, missing the point, renting a bike. Ser det ut ungefär som en gammal sån här byggarbetsplats innan de börjar bygga pyramiderna? Ja, det är otroligt. Det här har skett på de timmarna jag har varit borta nu.